Tjena! In this video I'm going to talk about common questions about Sweden. The purpose of this video is for you to practice listening and vocabulary with authentic Swedish. Now, this is just my opinion, and I hope no one gets offended, because as we all know, as a Swede, I am afraid of conflict. Första frågan. Varför är svenskar så PK? Ja, det här tror jag skulle kunna bli ett ganska långt svar faktiskt. Men jag tror long story short att det handlar om att vi i Sverige har sedan en väldigt lång tid tillbaka haft en väldigt kollektiv mentalitet. Där man har förväntats att följa sociala koder och normer som finns. Och de här normerna och de här sociala koderna har framförallt handlat om just det här att man ska vara artig, man ska vara försiktig och man ska inte förolämpa människor, man ska inte trampa andra på tårna, så att säga. Och det här skulle man kunna säga har vuxit nu på senare tid. Och jag tror att problemet är att om man går utanför de här normerna så är det ganska lätt att man hamnar i en socialt obekväm situation. Vilket man naturligtvis vill undvika. Men jag tror att många svenskar ofta pratar på sätt som inte alls är så PK när de är med sina närmsta vänner. Men ja, det händer ju då inte så ofta när man är med folk som man inte känner sig bra. Den andra frågan är, varför gillar inte svenskar normen? Så vi brukade en gång i tiden äga Norge. Men idag så är de rikare än vad vi är. Varför går inte svenskar och danskar bra ihop? Så under flera 100 år så har vi krigat och invaderat varandra. Och nu på senare tid så mördar vi inte längre varandra. Men ja, vi gillar fortfarande att retas och försöka vara lite bättre än den andra. Okej, nästa. Varför äter svenskar surströmming? Det gör vi inte. Vi tycker generellt att det är jätteäckligt, precis som alla andra. Men ja, det finns självklart många människor som fortfarande vill hålla traditionen vid liv. Och om du själv ska äta surströmming, gör det utomhus. Du kommer att förstöra lägenheten annars. Är svenskar passivt aggressiva? Ja, det är vi. Okej, nästa fråga. Vad stör svenskar sig på? När man går in med skor inomhus, när man pratar för högljutt och när man visar för mycket känslor. Positiva och negativa. Så, håll det lagom. Vad är dåligt med Sverige? De två värsta sakerna med Sverige enligt mig är först och främst entrévakter utanför alla barer. Ja, i Sverige åtminstone alla storstäder så har vi nästan alltid en entrévakt som står utanför inte bara nattklubbarna utan alla barer också. Och problemet med dem är att så fort de misstänker att du har druckit lite för mycket alkohol så kommer de inte att släppa in dig. Och kanske till och med kasta ut dig om du redan har kommit in i baren. Ja, och problemet är att det spelar ingen roll om du faktiskt har druckit eller inte. Visar du för mycket känslor så kommer du vara en huvudmisstänkt. Andra saken som jag inte gillar med Sverige, det är bostadsförmedlingen. Så ja, åker du till en storstad i Sverige, Göteborg eller Stockholm etc. så kommer du märka väldigt snabbt att Sverige också har en ganska stor bostadsbrist. Precis som i vilken storstad som helst egentligen. Men i Sverige så har vi då den här så kallade bostadsförmedlingen. Och det är som en kö du kan signa upp dig på. Och du betalar en liten avgift varje år. Och tanken är då att ju längre du har stått i kön desto större chans har du att få en lägenhet. Problemet är dock att den här bostadsförmedlingen inte funkar. Jag har själv stått i den nu i många år och ja, man får sällan se resultat. Sista frågan. Är svenskar verkligen rädda för konflikter? Det är en bra fråga och
Helt ärligt, jag vet inte riktigt vad jag ska svara. Jag tror definitivt att en anledning till att vi har fått det här ryktet är för att det som sagt har funnits enormt länge där det anses vara fel att visa för mycket negativa känslor. Men faktiskt, jag har svårt att säga exakt varför vi har fått det här ryktet. Svårt. Lämna gärna en kommentar om vad du själv tycker. Alright, that was the last question. If you like this, consider subscribing. From now the videos will be released every 2 weeks. Probably on Sundays or Mondays. Vi ses!